Okej, allihopa, så här ligger det till. Jag fick ett mejl av en grabb som heter Kapten Mat, som håller på mycket med matlagning. Han har sitt stora stekhäll och han står alltid vid sjön och gör sjuka maträtter. Han skrev till mig bara: Sampe, jag skulle vilja bjuda dig och några av dina polare på sjukt nice käk. Jag tar mitt stekhäll, tar mig till Stockholm och så tar du med några polare och sina mat och så bjuder jag på jävligt gott käk. Jag tänkte bara, det här är för bra för att vara sant. Men jag tänkte bara, Joppe, det är kanske vad jag tänker på dig när det gäller god mat. Fick frågan om burgare och såklart jag tackar ja. Inte så mycket att fråga egentligen. Nej, jag känner ju det också. Det är ju något snack om någon vagin. Ja, det har jag hört. Vi har ju testat vagin och det var ju... Ja. Jävligt gott. Det kan bli bra. Så jag vet inte fan, det var någon snack om tre rätters också. Jäklar. Ja, och någonting att han skulle poppa någon skumpa. Det här är riktigt, han bara, jag vill att det här ska bli ett flashigt avsnitt på YouTube. Vi snackar nice ride till stället där vi ska göra käket och så vidare. Och så ska jag bjuda på jävligt gott käk. Så jag bara, okej, det här låter nästan för bra för han. Ja, verkligen. Tänk så här allt på ett prank. Nej, det här kommer bli bra. Det känns som att den här killen, han kan aldrig splasha lite. Han vet vad han gör, han står där med sitt stekhäll. Du har sett han? Jag har kikat lite, jag har gjort lite research. Och jag tycker att han ser ut att veta vad han gör liksom. Ja, men verkligen. Så att det här, jag tror att det här kan bli skitbra. Jag tror han är nog bättre på att hantera den här vagikossaren än oss också. Ja, det gick inte bra. Han sa bara, Sabbe, stå utanför Grand Hotel klockan 1 på lördag. Och klockan är 1 nu, och det är lördag. Så skulle det komma någon skjuts som vi ska hoppa in i, så ta den oss istället där vi ska helt enkelt. Så där kommer det fett som fan. Välkommen till en video. Nu kör vi. I've been on the road, I've been doing shows. Now we ain't steak, remember sleeping on the floor. We're stealing at the gas station when the time's cold. In the kitchen, hostel, trying to flip it out. Han sa till mig att antingen så är vi på Skeppsholmen eller så är vi på Djurgården. Skeppsholmen är ju en minut härifrån. Så det känns ju, kan ju vandra dit liksom. Ja, det kan vi. Men vad fan vandrar? Ja. Vi är lite klass. Ja, det är jävligt klass. Det är klass som fan att åka limo i 100 meter. Nej, men jag måste ju bara säga att en jävla kung som bjöd oss till det här alltså. Ja, verkligen. Vilken möjlighet. Ja, riktig jäkla möjlighet. Vardagslyx. Ja, men ja, verkligen. Ja. Nu är det helg. Nu är det helg. Ja, så det är inte vardag. Nej, men det är en spicad helg också. Ja, oja, verkligen. Alltså, tänk dig, han har tagit sitt stekhäll. Alltså, en stor grill, så som jag fattade det som. Stekhäll. Från Borås, hela vägen till Stockholm. Och fixat allt det här för att bjuda oss på två. Burgare. Ja, på burgare. Ja. Det är en ny nivå. Ja, jag vet inte vad. Det är jävla kung alltså. Jag kommer länka hans kanal i beskrivningen. Ni får gå in där och bara ge en lite support och allt möjligt. Det där är... Nej, fast vi vet inte hur det kommer bli. Nej, det vet vi inte. Det kan ju vara ett prank fortfarande. Men vi har ganska höga förväntningar. Ja, men det har vi ändå faktiskt. Jag har kollat lite på hans kanal för typ så här. Han har typ 10 000 prenumeranter. Jag kikade något klipp när han gjorde faktiskt när han började. Och det såg jävligt fett ut. Ey, what the fuck? Det är ju vi film här. Det är lite så här Kalle Anka-film. Har du sett den här innan eller? Nej, jag har inte sett den. Den där är ny för mig faktiskt. Vi har en kamerakille som var här precis, och nu har vi en till där framme. De är uppställda som snipers. Ja, det är riktigt snipers alltså. Det var ju snacket där, okej, är det en minut i limo alltså till käket vi ska? Det är i så fall jävligt flashigt, och det var ju det. Ja, det gick snabbt. Det gick jävligt snabbt. Ja. Har du käkat någonting? Jag har käkat frukost idag. Ja. Har du det? Jag har käkat lite keso tidigt i morse. Okej, så du är hungrig? Ja, och när man jag är hungrig. Och när man är hungrig, då är ju allt extra gott. Tjena! Tja! Kul att se dig! Ja, men detsamma! Kaptenen är! Ja, kaptenen är! Tja! Ja, det är den där! Är det dina hoods det här ute i Skeppsholmen? Nej, det är det inte. Det är nog andra gången jag är här i mitt liv kanske. Tredje, jag vet inte vad. Du har ju riggat upp rejält att se. När du kommer, då blir det extravagant va? Alltså, jag och Joppe snackar lite om det på vägen hit. Ja. Det här kan vara ett prank. Är det här på riktigt liksom? Ja, okej. Nej, men det kändes lite för mycket liksom. Ja, men det kan ju fortfarande vara det. Ja. Det finns utrymme för att det är prank. Ja, det kanske är någon blandfärs som ligger där på bordet. För vi vet inte. Nej, men vi tänkte bara, okej, det är limousin liksom hit och vi ska käka god mat. Liksom. Vad har vi gjort för att förtjäna det här? Nej, men det tror jag verkligen. Alltså, och jag blir så jävla glad här om dagen när jag kollar på ditt avsnitt där. Alltså, 4 i hamburgresan. Ja, det är jag. Alltså, det är ju inte lika. Nej. Och då tänkte jag, idag så ska jag bjuda på hamburgare som... Jag ska inte försöka mäta mig med liksom världens godaste hamburgare. Eller liksom det ska vara allt by the book. Utan idag ska det bli extravaganta hamburgare. Kommer man i en vit limo,
Och man kommer hit ståndsmässigt. Du älskar ju hamburgare, till och med visat att du kan laga hamburgare. Mm. Så vill jag bjuda på extravaganta hamburgare. All right. Så att jag tycker vi kör igång direkt här. Ja, men det gör vi, det gör vi. Ta lite grann i glasen direkt så va. Det... Ja, det är okej. Okay. Eller hur? Ja, du... Eller kör du bil idag? Nej, det gjorde jag, men ni, det är långt kvar. Ni kör så att vi tar väl lite boulanger som man säger i Frankrike. Jag är inte riktigt en champagnare liksom. Det är du inte? Nej, alltså ibland när man behöver. Vi kommer att ha en fransman, en ryss och så blir det min egna kaptenens börja. Det är börjarbuffé alltså. Ja, idag är börjarbuffé. Ja, okay. Tur att man är med, eller hungrig. Ja, men verkligen. Ja. Skål, välkomna. Ja, tackar. Ja, just det. Ja, just det. Ja, men det är bra. Men det här är bra. Det här är ju faktiskt också James Bonds champagne. Bollinger. Ah, okay. Och han såg jag igår i en reklam, kommer en ny rulle här nu om några dagar också. Ja. Jag har varit på kötthandeln i Järfälla. Jag har hämtat en riktigt fin baguette. Han sa massa olika benämningar på styckdetaljer. Jag kan inte allt det där. Men han malde ner hela biten. Det första jag ska börja med, det är en fransk burgare. Och den tänkte jag att vi kör igång direkt här. Ja. Eller hur? Det är ingenting att vänta på. Nej, herregud. Ser vi det här? Vad säger de där, Joppe? Jäklar, det är insprängt. Vad är det här då? Det är samma styckdetaljer. Fast det var på ena biten så var det så här riktigt vitt. Det var så jäkla mycket fett var det. Det var på allvar. Ja, okej. Okej, det här ska bli jäkligt intressant. Men du har kommit över det här nu att jag prankar inte? Det här är på riktigt. Det är på riktigt. Men du har ju smashat lite grann också. Är det okej om jag sätter dig i lite arbete också? Ja, jag är redo. Jag var på Östermalmshallen och hämtade färsk ankleve. Jag har fikonmarmelad och sen har jag en nyslagen majo medan jag väntade på er här. Och det är väl det som det är i den. Och så kör vi några salladsblad och lite grann. Så en ganska ren, enkel burgare så. Ja, men vadå? Vill du att jag ska smasha då? Absolut! För det är typ det jag kan göra. Ja. Vad är det för ost vi kör? Kommer runt där. Ska vi ha ost i den här, tycker du? Ja, nej, det vet jag dock inte om du hade tänkt eller inte. Ja, men det är väddost där. Den här är grym alltså. Ja, den är grym. Den är jävligt grym. Den är dyr, men den är grym. Ja, verkligen. Men alltså, om du inte hade tänkt att vi skulle ha ost på den här början så kan vi skippa det. Klart vi kör ost. Ja, det är så. Okay. Vi kör igång med lite ankleve. Vi ser här hur mycket fett det släpper. Satan. Bra fjutt för den här bordet alltså. Vad skulle du säga? Vad är graderna på den här nu? Jag såg ju det, ni hade sån här temperaturmätare där innan. Ja, jag har ingen aning vad detta är. Vi kom upp i 540 grader på SM, men det var inte meningen. Och ankleve på en hamburgare på en baguette tror jag blir jävligt bra. Lite salt och peppar på den bara. Ja. Det är lite allt det här, all träning liksom. Ja, nej, nu gäller det alltså. Oh shit. Bra, Sampe. Kom igen. Bra det. Ja, snyggt. Ja. Det är decent. Absolut. Är det till eller? Jajamän. Den här ankleven, det låter ju som att det inte är billigt liksom. Vad ligger priset på en sån racke? Ah. Jämfört med färsen så är det hyfsat kilopris. Nej, men 1500 per kilo. Okej. Okay. Ah. All right. Åh, jäklar! Kanon! Ja. Det där, Joppe! Ja. Det där trodde du inte, va? 10 poäng. Jo, jag trodde det. Vad får man punga ut för ett sånt här stekbord? Det är faktiskt inte mycket mer än 20 loppen. Det är en bra investering. Ja, det är jättebra. Vad snackar vi för märke? Det är... Handgjord, det är Per Mobergs. Det är Mobergshällen där. Uh-huh. Så det är det bästa vi kan hitta på marknaden. Sampe. Ja, det här. Ska man... du med dina medel kanske, men vi borde investera i en sån här. Ja, men den här var ball faktiskt. Tar fikonmarmelad. Gotta ner lite grann där. Här
här är ju på riktigt alltså. Alltså. Åh. Oh. Jag dör. Och lite extra här uppe. Lite grann bara. En det är sjukaste jag skådat. Och där tar vi den så. Och så tar vi den så. Vad är det vi bevittnar? Ja, jag vet inte. Det bara händer saker. Liksom. Ja, det är bara det händer och det går fort. Ja, också. Det går snabbt och man vet inte vad någonting är. Och... Där har vi någonting. Varsågod. Ja. Ska vi kör då? Vi hugger in. Jävlar. Det här var en upplevelse utöver vanliga. Shit, det är något så in i helvete. Men det är nästan så att du inte biter igenom någon materia. Det är liksom som en bra kombinerad smörja nästan som du bara smälter. Det är nog den första början som är salt med. Nej, söt. Jag har aldrig ätit en söt burgare. Det här var som att käka... godis av en burgare, ja, eller vad man ska säga. Nej, du fattar vad jag menar, va? Jag fattar helt vad du menar. Och du har aldrig testat det här förut. Nej. Det här är liksom, du inte bara... Inte med ankläder och så, nej. Var du bra på början? Var det typ som du tänkte, eller? Ja. Ja. Absolut. Mm. Absolut. Mm. Det var den. Och jag tycker om de här rena smakerna också. Det behöver inte vara så mycket olika grejer. Okay. Men du, Ryssland. Mot Ryssland då, helt enkelt. Fransmannen, ryssen och Bellman. Och kaptenen. Vad hittar vi på i Ryssland då? Det luktar kaviar. Ja. Jag såg ju någon burk. Det var när rackaren slog här, va? Det är en beluga. Det är ju från Stören. En riktigt fin stora heliga romkorn. Salta. Extremt dyrt. Så det här kommer nog vara den dyraste början vi äter idag i varje fall. Det är så. Ja, jag vet inte mycket om något sånt där. Jag har hört att rysk kaviar är jävligt dyrt. Är det... Och det här är rysk kaviar, men rysk kaviar den är ju inte bra att äta upp till, för det är ju vilda störa. Okay. De lever ju väldigt länge och så tar de livet av dem och tar ut rommen och sådär, och det är mycket svart marknad. Men detta är odlad stör från Tyskland, men det är samma stör, det är det är bra, alltså det är inte rödlistat om man säger så. Nej. Så den kan du öppna då. Nej, och sen när vi har rysk burgare så har jag en picklad silverlök. Aha. Alltså inte picklad rödlök. Nej. Här har vi silverlök med vodka i också. Oh, så med rysk vodka och en picklad silverlök. Alltså Joppe, du och jag kommer bli... Vi kommer bli drunk alltså. Här har vi den. Shit! Och nu tänkte jag den här då. Det är också rena enkla smaker. Vi kör lite mayo i botten på burgaren. Ja. Sen kör vi ett salladsblad, silverlök, på med burgaren och så lägger vi kornen överst på vagyn. Och sen, till detta, vad dricker vi då? Jag vet inte vad vi dricker. Nej, vi vet inte. Jag ska ta upp mina glas. Och är det Ryssland, då tänker jag bara på en grej alltså. Det här är vodka. Har jag mina ryska glas här. Då finns det en rysk drink som heter Stolliboli. Och den görs bara på Bollinger och rysk vodka. Som en händelse så har vi en flaska rysk vodka här också. Ja. Ja, lite farligt. Ja. Så att vi kör så här. Så det är lite elegant, va? Eller vad säger ni? Ja. Det dricker de här oligarkernas flickvänner i Moskva på nattklubbarna. Det är det enda de dricker. Ja, okay. Och så äter de sånt med sked. Och det låter jävligt billigt. Ja. Men är det här någonting man liksom shottar eller? Så sippar man lite på det. Känner du dig bekväm att shotta med detta så gör det. Ja, men skål på er igen då. Ja, men alltså inte så dum, eller? Nej, min slank är ner. Ja, du tänkte det här, Karl. Det var inte dum. Eller det var inte dum. Jävla dum. Jag fattar varför de, vad sa du? Moskva, eller? Ja. Stolliboli. Ja, det är påfyllning direkt. Ja. Du måste ju ha till början. Du får inte ha ett tomt glas här, det går inte. Då kör vi början nummer två. Wow, nice. Vill du ostränna också, eller? Nej, men alltså, eller vill du ha ketchup? Vad säger du om ketchup på början? Alltså ketchup är ju liksom, det blir donka. Ja, nej men det kan funka om man gör typ en dressing av det, eller om man vet såhär. Ja, men ketchup som det är liksom, då tänker jag på en cheeseburger från donka. Ja. Och de är goda, det är ingenting med det liksom. Ja. Men det blir inte den här lyxen av att göra en egen burgare. Joppe ska smasha. Joppe smasha. Ja. Smasha direkt eller? Smasha direkt, ja. Tycker jag. Oh, tycker jag känns väl rimligt. Jag tänker att vi måste... Alltså det här ljudet. Det är någonting med det. Ja, visst. Ja,
peppar och rör. Kör vi det där. Vi kör på brödet. Jävligt bra. Ja men det, oj. Ser ni den där? Ser ni den där ytan? Har du fått till en bättre ytan nu? Härligt nu. Det här, det är den bästa ytan! Det är den bästa ytan jag fått. Det är den bästa. Oh, det är det på allvar. Nej, det är så underbart. Ost, kaptenen? Ja, om du vill ha ost, kör du på. Ja. Vi kör ost. Ja, kaptenen sa jag, så då kör vi. Nej, alltså jag sa inte jag. Jag sa om du vill ha ost så sätter du på ost. Vi vill ha ost. Liksom. Vi vill ha ost. Vi vill ha ost. Och då tänker jag att vi kör lite... Vi kör lite majo. En vanlig, ren, snäll, fin majo som jag gjorde här innan. Väldigt diskret. Mm. Jag tänker vi gör så. Vi ska ha i lite silverlök. Luktar det vodka i den här? Jag dricker inte nu. Det... Ja, jag vet inte riktigt. Det, luktar... det är ungefär en deciliter vodka i den. Ja, men det är ändå... Det är ändå vodka. Det är ändå vodka. Ja, det är ju ändå ja. Sitter ju i laken nu liksom. Och så tänkte jag, silverlök är ju också lite mera silver, det är ju lite mer rysk, det är lite Putin över det hela va? Ja. Jag förstår vad du menar. Kör vi på dem här va? Alltså det där, alltså, de där puckarna. Helt otroligt. Det där, jag vet inte hur, om man kan få det bättre. Så. Och nu någonstans så tänker jag beluga va? Hur mycket tror du att man känner av det här? Nu är det en bra klick. Ja det där var ja, ja, det är bra, du snålar inte. Det här är en direkt en 600-700 på varje burgare här vet du. Så där. Mycket? Ja. Där har vi en hunka. Ja, det är en hundring där ja, på sidan. Ja. Där, ja. För att göra det riktigt nice också. Vi ska pressa lite citron på det också. Oh, ja. Okej. Och så kör vi lite grann där va? Ni är med? Det är de mest intressanta hamburgarna jag någonsin har. Ja, jag tror jag aldrig har ätit något liknande. Eller sett något liknande. Vi kör mitt sabreringsverktyg här. Den har köpt i djungeln på Koh Samui. En så här riktigt smidig ett. Det där är en japansk ju. Ja, eller? Men det är nog fan skrivet på thailändska eller? Här. Okej. Okay. Eller så lura mig. Det är möjligt att han blåste mig i djungeln där också. Ja. Det var mörkt och... Och nu tänker jag så här va? Att vi har de här burgarna där. Och vad tror du att en sån här rackare som jag håller i nu är värd? Ja, så skulle jag köpa den på en pinrestaurang. Jag googlade lite grann världens dyraste hamburgare. Det gjorde vi till frukosten då. 45 000 kronor i Vegas. Mm. Och då var det med beluga tror jag det var. Så att, jättebra investering. Men det gör vi här ute på Skeppsholmen gratis. Så att det är... Jo. Mm. Vi hugger i va? Vi hugger i. Ja. Ja, det är en smak som man inte har bevittnat förut. Det är så andagsfullt man äter och liksom försöker känna efter att... Vad äter man egentligen? Ja. Men det är lite salta och från den här picklade löken och... Mm. Tyst stämning nu, men jag koncentrerar mig på aromerna. Ja, verkligen. Kavian, är den lite salt? Mm. Ja, nästan. Det var bra. Att den var det. Kommer du ska få äta? Och så tar vi här. Nej, och jäklar ska jag köra. Den var salt. Jäklar. Ja, det är sjukast det jag gjort. Mm. Det smakar lite hav nästan. Jag har aldrig ätit sån här kaviar. Men den har inte sån stark smak. Nej, det har de verkligen. Utan den är liksom en... Det är en underton av hav och sälta. Ja, det är typ det. Det är inte så att den är så här... Wow, vilken smakexplosion det är som man kanske hade kunnat tro. Nej. Förstår du vad jag menar? Du är helt sjukt att folk kan betala så jävla mycket pengar för en sån burk. Vad kostar den här burken? Den kostar 1500 spänn. Det är 50 gram. 1,5 för den här burken? Ja. Så det var kanske sådär 250 kronor var i våra munnar nu. Som bara gurglades runt i munnen. Jag tror att sådana som äter sånt, de äter det bara för att de kan äta det. Mm. Ja, kanske det. Inte är för liksom att det wow, vi är så sur på beluga kaviar, utan de köper det för de kan. Och så tar de några instabilder, lägger ut och så är de, tror de, hemma. En daily lifestyle liksom. Ja. Men det är lite som att åka limousin i en minut också. Alltså det blir Nej, det är bättre. Vi kör och rensar ordning här och så har vi den sista men inte den sämsta burgaren. Nämligen kaptenens burgare. Jag var på väg och
ja, Bellmans blir ryssig för att bla bla bla. Så, men det blir kaptenens börjare. Då funderar jag länge på vad, hur ska vi göra en riktigt bra kaptenens börjare för att väva ihop detta till riktigt extravagant och lyxigt och gott och sådär. Det blir på hummer. Här har vi en färsk fin hummer. Alltså nu snackar vi. Och den här är alltså bara... igår så levde den, men så i fiskaffären då, där jag köpte den hemma i Borås då. Så Lotta, hon sänkte ner den i kokande vatten bara för att döda den. Så den här är egentligen rå invändigt, den är inte färdigkokt utan bara mördad, som man kan säga. Så det jag ska göra nu, det är att ta bort köttet. Köttet ska fräsa i smör och vitlök. Ja. Och till detta så blir det en avokado salsa med mango och lite mango, okay. Och lite spansk peppar i. Ja, men det är helt rätt. Och då vill jag få de här lite kontrasterna med den här, det blir lite surf and turf. En härlig god wagyu, vi har hummer, vi har lite mango, det blir lite Caribbean style över det hela. Ja, det här blir nog det. Kan det vara någonting eller vill ni åka? Det låter helt fantastiskt. Vi är vana med liksom ett briochebröd, Hellmans mayo, en högerspuck och en Ica-ost liksom. Så nu är det ju hummer och wagyu och... Ingredienser som Samuel inte ens vet vad det är. Nej, jag vet inte ens vad wagyu är för någonting. Men jag måste ändå säga att det lät lite som på dig nu att typ, aha, oj, det är det där liksom, att det där brukar jag äta liksom. Nej, men vad jag menar liksom att så här, men när jag hör det liksom så tänker jag ju att man har ju käkat räkor med liksom vitlök och smör. Och då tänker jag hummer, vitlöksnar, och det är bra. Ja, men det fattar jag. Men du snackar som att den där har du ätit. Jag fick den viben. Ja, men jag har ju varit i Centralamerika. Ja. På tacos så kör de ju stenhårt på mango och guacamole liksom. Ja, okay. Som ser i princip exakt ut som den här. Ja, för det var den första gången jag hörde att man körde det i en avokadoröra. Mango, nej, alltså. Nej, det är helt perfekt. Okay. Sen på en hamburgare har aldrig varit i närheten av. Alltså det är så långt ifrån jag kan tänka mig. Hur får man upp sådana här humrar nästan? Vi gör så här någonting, va? Jag vet inte hur det fungerar. Där låter jag dig... Det är så. Och ni ser här att köttet är ju rått. Det är ju inte så här färdigkokt. Nej. Utan den är ju bara mördad. De har bara tagit livet av det. Och detta tänkte jag då fräsa upp lite smör och vitlök på. Och så har vi de här fina klorna också. De får ju inte missa, va? Och vad får man betala för hummer på Sveriges hummermarknad? Det är ju att jag höll nästan på att säga att den är svartfångad då, men de börjar med hummerfisket. Det blir ju legalt i Sverige om en vecka, tror jag. Jaha. Men denna är dansk. För danskar och norrmän får ju fiska hummer året om. Ja. Men vi svenskar har ju det här. Jag tror att vad är det? Det är någonstans här nu första måndagen i oktober, tror jag, man får börja fiska eller någonting. Nu är det säkert någon fiskare som kommer säga någonting annat, men det är någon gång nu i september och oktober som man får börja fiska. Så det är en dansk fin hummer som är alldeles färsk och fin. Ja, nej, alltså jag har aldrig fattat grejer med hummer. När man hör hummer, det ska ju vara liksom så här dyrt liksom. Men vad kostar en hummer? Alltså, det här är ju också vansinnigt. Om vi pratar kaviar nyss, va? Men denna kostar, 350 spänn. Det är köttet som ligger där. 350 spänn? Ja, det här? Ja, alltså det som är det. Och då är det ändå hyfsat pris. Den låg på 500-600 kronor kilo, tror jag. Denna vägde runt 500 gram. Mycket mer än så vill jag inte hacka upp den. Vi ska ta lite vitlök. Det är också de här rena smakerna från havet. Lite vitlök, smör, lite salt, hummer. Det är nice. Ja, men det blir nästan som en liten sån här... liksom sydamerikansk tacos fast med hamburgerbröd liksom sådär. Du har varit i Centralamerika. Ja. Vart någonstans då? Vad är det? Ja, men hela vägen från Panama upp till Mexiko. Då är det mycket det här som du gör nu liksom, de smakerna lite där. Ja. Bara att nu har vi ju hamburgerbröd och då har vi liksom tortilla. Det går ju ganska snabbt. Vi ska ju smasha början. Vi ska fräsa upp detta lite lätt i någon minut. Vi ska lägga på brödet. Den är klar. Vi måste göra någonting att dricka till det här också. Ja. Ja, nu är det en tredje grej. Nu är saft och bulla på hög nivå. Sampa i sin bulla kvar lite där. Ta din bulla där borta. Ja, men jag sippar lite på det. Går vi ut från Ryssland, vi går in på kaptenens burgare då. Så nu är vi ändå i Sverige, vill du säga. Ja. Och jag hoppas att du har druckit denna drinken någon gång, så jag hoppas verkligen det. Vill du säga att den här burgaren som du kommer leverera nu, är det bästa du
kan. Liksom. Det här är den burgare som jag gör bäst. Jag har aldrig gjort den innan. Nej. Men jag skulle kunna tänka mig att det här blir en lite kaptensburgare, lite marint tema. Och kombinera hummer med vagyn tror jag är optimalt. Vi kör i lite... Ja. Ja. Då vet jag vad som kommer. Ja. Jag fick is från fiskaffären, så frågade jag Lotta i fiskaffären där. Kan jag använda den här isen till aperollen också? Ja. Skratt hon, det smakar fisk som hon. Fan, den här drinken skulle jag göra i en sån här drinktävling förra sommaren, kom ihåg. Jag kunde inte göra den. Och det är fortfarande ingen prank. Det är ju inget prank. Jag tycker att det nästan börjar bli liknande gör och mer prank. Ja. Alltså att det bara det är helt sjukt. Allt blir bara sjukt. Nej men fan, vi hugger väl i då eller vad säger ni? Jo, det är klart vi gör det. Ja. Vi har ett jobb att sköta, det är sista början snart och vi får se var vi landar. Ja, nej, jag är taggad på det. Skål på er. Skål. Skål. Ja, det där tycker jag är trevligt. Jag gillar den här. Ja, ser du. Eller hur? Mm, den är god. Men bolabolan, den var... Stolliboli. Stolliboli, just det. Ja, precis. Ja. Den tyckte jag var riktigt fin. Den gillar du, ja. Ja, men jag, den överraskade mig. Ja. Mm. Jag trodde inte så mycket om den, men den var bra. Var det den jag sänkte direkt? Det var den. Ja, jag gillar den också då. Nu har vi mer ankläver på ingående där med super... Där kommer de ju. Nej, vad tror ni? Ska vi smasha ordningen de här? Ja, kör vi igång. Ja. Smasha. Det skulle du göra, Safa. Men jag har hört rykten att... Du tycker om dubbla puckar alltid. Att du föredrar det. Det sa min son Mikael. Han sa det. Fan, du måste köra dubbla puckar, farsan. Och så här, okej då. Så av de här ljusa här, jag har gjort dem lite mindre. Mm. Så om du, vi kör fyra puckar rätt då. Vi skickar i det. Alltså, du tar den där, skär av smör. Vänta. Skiftar den. Känner du lukten? Ja. Botten. Ja! Åh, jävlar! Och det behöver inte vara mycket mer än så här heller. Nu är nästan lite för varmt då, men vad fan, det är ju... Till alla som kollar, så den här lukten som kom från det där nu precis. Alltså, det var... Den doften... Det var något... Det var nice. Kom nu, Sampe. Du har det här. Ja, men jag har det. Ja! Jättefint upplagt. Det är flipp här på den här alltså. Och visst är det en spackel... Det är spackelspade. Det gillar jag. Köper i vanlig färgaffär, kostar... det här är ju lite bättre, det är ingen röstakvalitet då. Kostar 70-80 spänn. Ja. Men det är en vän i... En spackelspade som är stekspade. Det här är ju... Du löser den. Du löser den bra. Vadå bra? Det är bra, släpp det. Ja, absolut. Det är ju 50% fett. Alltså, kolla på det som ligger här. Allt det här, det är liksom wagyu fett bara. Ja, det är wagyu. Och det bara ligger och marinerar i det liksom. Jag kan ju säga att Joppe vann i smash-tävlingen idag. Kolla på den här. Alltså, jag ber om ursäkt. Det var lite så. Alltså, smaken blir det samma, men... Ja. Vi grillade ju... 1 kilo av Wagyu A5 för några månader sedan. Och då satt vi och käkade bara fett. Alltså bara fettet med gaffel liksom. Ja. Och det var gott. Det var gott. Så gör en drink av det, Joppe. Det blir nog bra. Ja, visst. Smakerna sitter ju där. Så att det... Här Joppe, ta en stans sugröret. Hade jag och Sampe gjort det här själva. Och vi skulle göra det här för dig kanske. Så hade vi sprungit runt och skrikit och bara, ja, det bränns så liksom sådär. Någon hade ju trillat ner i vattnet för länge sedan, 100%. Nej, men ni är ju lugna och sansade och coola sådär, så att det är... Ja, men det är fast vi smashar ju bara sen ligger på oss, sen gör inte vi så mycket. Nu gör vi inte mycket. Att smasha hamburgare är egentligen inte så svårt. Det är ju ganska enkelt och det är ju... Då ska inte jag ta bort det när det kommer 4 hamburgare sen sådär. Men så jävla svårt är det egentligen. Lite kärlek, känsla, rätt råvaror. Och sen är det bara njuta. Köra. Ja, 100%. Ska vi montera ihop dem här nu då? Då tänker jag att vi tar lite majo i botten. Så vi får lite fett där. Så vi får de här goda umami-smakerna som hänger med. Och sen kör vi lite av den mango.
salsan där. Den där är jag taggad på alltså. Ja, också rena härliga smaker. Det är inga massa konstiga kryddor. Det är lite salt och peppar bara. Och så är det mango, spansk peppar och avokado givetvis. Kan ta lite salladsblad där. Jag förlöser. Och sen tänker vi att den ligger där. Ska vi ha någonting emellan där också tycker ni eller? Eller ska vi bara köra på den andra? Nej men det är din burgare här. Ja. Så... Då tänker jag att vi har mycket av det goda. Vi kör lite grann där. Ja. Tar vi en liten där. Det här är grejer alltså. Sen kör vi på nästa. Ja, det ser ju alltså bara för ögats skull liksom. Så. Och nu, det är nu det handlar. Det är nu man inte vill spilla. Nej, nu vill du inte spilla. Nej. Och så kör vi lite här, just för att hummen nästan ska sugas upp i den så att det liksom ligger kvar. Jag känner att jag hade kunnat stå här hela dagen. Ja. Alltså jag har inga problem med det. Jag har inte blivit 1% mättare sen jag kom heller. Det är bara mer och mer sugen hela tiden. Ja, jag känner så faktiskt också. Det är bara mer och mer sugen. Hade den här serverats på restaurang och jag var hungrig som när jag kom hit så hade jag beställt 4-5 stycken. Ja, men det hade jag nog också gjort. För det är den känslan jag har. Men det här är alltså... Nu ska inte jag förespråka någon av de här burgarna för vi har inte ens smakat på den sista här, men denna ser ju nästan kaptenens burgare är ju nästan... Det här är din signaturburgare. Eller det är upp till bevis kanske? Ja, det kanske det är ni som avgör det. Det är första gången jag gör den. Varsågod. Okay. Eller ska en burgare som är svår att attackera också? Man vet inte vart man ska börja liksom. Exakt. Okay. Skål. Skål på er då. Skål. Skål. Den här är inte bra. Det här är grym. Det här är grym. Visst? Ja. Helt otroligt. Ja. Och en helt ny burgare. Surf and Turf Burger. Havet, land. Det är det på riktigt. Ja. Ja men det är helt otroligt. Nej. Att det inte finns, alltså... Krabba. Hummer, förlåt. Jag syr ju på det här. Det är gott alltså. Det är jävligt gott. Jag har nog aldrig ätit något liten innan. Eller smakat något liten. Det här gjorde det här var alltså, riktigt nice. Jätte nice. Men liksom det här typ att öppna restaurang så att alla som kollar kan liksom få smaka där också. Det är inte på agendan. Nej, alltså jag har varit i restaurangbranschen många år och så där så att det räcker. Du har gjort ditt. Ja, jag har gjort mitt där. Ja. Däremot sen jag slutat i restaurangbranschen, jag har varit i 30 år. Nu de senaste åren så var jag så ganska trött på det och ville göra någonting annat. Ja. Jag hade ingen aning, jag skulle börja med sånt här och träffa er här och mina andra matlagningsprogram jag gör. Men jag vill inte ta in detta i en restaurang där jag är ansvarig, absolut inte. Nej. Mm. Utan det här är ju det är livet på en räkmacka. Njuta, gamla stan i bakgrunden, slottet, äta hamburgare med goda vänner, dricka lite goda drinkar. Och dela med sig och inspirera andra också att laga hamburgare, också att visa hur enkelt det är att laga mat. Ja, jag blir ju inspirerad, kan jag säga. Ja, men alltså vi måste ju börja tänka lite utanför boxen, känner jag. Vi kör bara dyrare kött, bättre kött. Men vi står kvar på grillen, samma grill med tändvätska. Samma grill med tändvätska och så. Ja. Men vi kanske måste testa lite nya smaker liksom. Mm. Ja, absolut. Jättekul att ni uppskattar det sådär och hoppas verkligen att ni har känt att det varit en bra upplevelse. Nu, garanterat. Garanterat. Det var inget prank, Joppe. Det var inget prank. Eller var det? Det var inget prank. Nej, det var fan inget prank. Det här var... Ja, jag var lite rädd där ett tag. Jag bara, nej, kan inte vara på riktigt. Jag skrev till Joppe, bara, ska du med och käka lite god mat? Fan, ja, visst, men vad fan. Jag tror aldrig jag blivit inbjuden till något sånt här trevligt innan faktiskt. Så, jättekul. Ja. Och fantastiskt roligt att kunna komma hit också. Och du också, Joppe, det är helt fantastiskt. Om vi ska rangordna de här tre burgarna då. Vi börjar med den franska först. Det känns som det var decennier sedan vi åt den, eller hur? Mm. Ja. Det känns väldigt länge sedan. Jag har smakerna från alla. Ja. Den franska med anklever. Vi har tvåan med beluga och så har vi denna sista med hummer. Vad är dina tankar kring dem?
första platsen går till den här kaptenens signatur. Mm. Som det kanske får bli. Sen så, jag tyckte nog att både den franska och den ryska var lika goda. Men den franska var ännu mer intressant för att sötman kom in. Så att jag säger nog kaptenen, franska, ryska. Mm. Ja. Jag gillar det verkligen. Snackade det. Jag tänkte. Ja, nej, verkligen. Jag gillar det franska och sötman och den ryska. Ja, det måste jag använda. Signaturböjan, den var den bästa alltså. Jag tycker det. Bästa. Ja, det här var den bästa. Kul. Utan tvekan. Sen, jag har nästan glömt bort lite den första smaken. Som du säger. Ja, det känns som att det var väldigt länge sedan. Och sen, vi anklever första. Ja, och sen att jag är fyra drinkar in. Det är en annan femma. Jag tror den här var bäst. Den vi... Alltså fan, jag vet inte de andra två. De hamnar nog på en jämn plats där alltså. Tråkigt svar, men det är så får det bli. Jag kan nog hålla med om att denna blev intressantare med smakerna med mangon och avokadon och lite limen och vagyn och hummen också. Men jag tycker definitivt belugan, denna överdrivet dyra kaviar, kom på sista plats i mina ögon. Så. Tycker jag den första med anklever var jätterolig. Toppa med lite smörstekt anklever på. Kanske något lite mer salt på första. Hamburgaren där, lite mer sälta i ankleven, lite mer peppar. Så att absolut, den sista var bästa, sen var det den franska och ryska sist. Ja. Tycker jag, ja, absolut. Jag måste säga det till alla som kollar åt dig kanske, att det är just vagyn, det köttet ska man ta lite lugnt med. När vi åt ett kilo som jag snackade om, jag fick i mig nästan 400 gram. Och jag mådde så extremt illa efter det. I flera timmar, för det var en chock för min kropp så mycket fett man fick i sig. Så ät inte mer än 200 gram max. Absolut max. Det finns en anledning till varför de serverar 100 gram på så här restauranger. Sen kan jag säga att jag åt lika mycket som det. Jag tyckte att det var jättegott. Och ja, jag mådde fint efter. Ja, men... Det kan vara liksom lite sådär vad man är. Ja, lite från person till person. Ja. Men sen mår ju inte plånboken så jävla bra över 200 gram heller. Nej. Så det är ju någonting däremellan också. Hitta balansen där emellan. Vi har haft det fantastiskt roligt här. Limon står ju och väntar här uppe. Det gör den. Ja. Står och väntar. Så vi kommer att köra er vidare nu. Så ni rullar vart ni vill. Prata med henne. Men grabbar, när ni åker iväg limo så ska jag vilja ge med er någonting. För att det är ju lördag. Ni ska säkert iväg vidare på andra kalas. Ja. Ska ni till gymmet eller? Nej, jag har varit gymmet. Nej, ja, du har varit det? Jag har inte varit det, men jag tänkte faktiskt inte dra till gymmet idag, men ska vara ärlig. Den här tycker jag, den ska ni ta med er i limo. Smyg ner den i bakfickan. Kan vi göra det? Vi smyger ner den i bakfickan. Smyg ner den i bakfickan. Jag har nog plats här bak. Nu är inte ni så där inne i matlagningens värld så jättemycket, men här jättefina paprikapulver. Mm. Ni tycker om liksom bolognese, ni vet paella och gulasch och såna här riktigt goda. Här är smoked mild paprika. Sen har jag en vanligt paprikapulver. Jag har en hot paprikapulver. Ta med er dem hem och laga helt mat nu. Jag ska vara helt ärlig och säga att det här är någonting jag letar efter länge. Det är så. Jag var hemma hos en kille som gjorde en hamburgare och han hade paprikapulver i sin sås. Och jag har letat efter något sånt där liknande sen dess. Och det är typ ett år sedan. Och så får jag det. Den är alltså, jag är seriös. Alltså, det är helt sjukt. Alltså. Så tack som fan alltså. Det är top notch pulver alltså. Så det är det bästa pulver. Spanska fina kvalitetspulver. Så hemma och njuta av det och bara gödsla med det och laga riktigt god mat. Ska vi knyta ihop säcken och liksom säga adios amigos och bara njuta av lördagen som ligger framför oss? Eller? Tycker vi gör det. Det låter som en plan. Verkligen, det är jättebra grund att börja lördagen. Ja, det är så. Som grädde på moset liksom idag. Det är, nu har vi gjort allt möjligt kul så trollar jag fram den här i bakfickan. Mm. Det är nog en Siberia liksom. Ja. Ja. Och det är ju två prills kvar. Så varför inte liksom... Alltså, nu kan jag kan vara helt fel ute, men inte den här från Ryssland. Alltså Siberian, alltså det kommer ju från Sibirien. Det är väl det de... Jaha, okej. Nej du, jag tänkte fan på det där Supreme snuset du vet som är... Det kommer från något labb i Ryssland. Vet du vad, vi skippar det. Utan vi skålar på en stark jävel bara. Som är konung. Nu flyger vi. Ja. Den sitter fint. Ja, ja jävlar vilken paj alltså. Efter det här käket alltså då... Ja, det sitter bra. Ja, det sitter jävligt. Efterrätt. Ja, det är en efterrätt. Oh ja, en bra efterrätt.